Längt åt oss. Du kan sluta den och gå där. Som du ser. Nej! Jo! För fan! Hej, herre vän! Nu faller du sig likväl som jag. Jag vet inte hur mycket du har satt det på. Nej! Sen är du utan ditåt! Nej, sa du. Kan du inte annat än det? Det är bra.